Hejsan, jag heter Jörgen Grubb. Jag är ordförande för Sverigedemokraterna här i Malmö. Idag har jag med mig en gäst som är med på vår kyrkovalslista till valet 17 september. Hälsa välkommen till Nima. Då är placering nummer 2. Välkommen Nima. Tack. Tack, tack. Varför ska man rösta på SD i kyrkovalet? Sverigedemokraterna är det enda parti som respekterar kyrkan som en självständig kristen institution. Och det innebär att man då fokuserar på det som allmänheten betraktar som kyrklig basverksamhet, alltså du, och kyrkan ska missionera och kyrkan ska hjälpa folk då människor upplever en kris, och det är viktigt att vi har en kyrka som fungerar. Absolut, absolut. Vilken är din viktigaste fråga vi har kyrkan? Just att man avpolitiserar kyrkan lite mer och ser till att alla som kommer till en kyrka upplever att de inkluderas vilken åsikt man än har. Jättefint. Har du något slutord? Ja, alltså jag vill att folk istället för att skriva 3 Facebookinlägg går och röstar 17 september och förtidsröstningar från 4 september. Och det påverkar en hel del på grund av att majoriteten av svenskar är med i kyrkan, och det är jätteviktigt. Tack så mycket. Tack själv. Tack.